Välkommen tillbaka. Till Skillskolls fotbollgrupp med episode 3. Ja, men den här gången. Så då kör vi då. Det här kommer bli en väldigt kort. Det kommer en till nästan precis efter. Så ja. 15. Alltså då menar jag ganska kort. Den här kommer bara bli typ 6 ronder eller något. Det betyder att man har fått 3 stjärnor. Och det är det allting går ut på. Vi ska få 3 stjärnor. Kutto. Vi kör till 20. Det här spelar eller spelare. Så börja spela för det här är så. Oh!
Sen måste jag tyvärr stänga av. Ja, den är sista. Sen efter den här videon så kommer nya... Så kommer den nya, vad heter det? Serien. Jag säger ingenting vad det är för serien. Ni får se det själva. Tumma upp och kommentera min video. Och om ni gillar och vill ha fler sådana här videos, så prenumerera. Och tack för att ni kollade. Ses i nästa video.